Ja, hej hej! Välkommen till Minecraft igen. Lite rörigt idag. Men jag tänkte vi skulle ta sanden här borta. Ja! Och så lite sand till glaset. Min son är lite upprörd också, så kan du höra honom i bakgrunden. Vi måste ha sand! Uh-oh. Peter. Jo. Tio. Ja, var det tio på alla? Jo, nej, det är nog. Ja, 64 till. En stack. Vi har 6 stycken där. Vad blir det då? Om man säger 5 delat på 10, det är 2. Det är 3 där. Så där är det, vi är snart färdiga. Kom igen, jag vill ha en stack till. 51, jag måste ha 13. Två till. Kom igen. Det är du måste gå läkare. Ja, vi får skynda oss. Där har vi. Yes! Let's go! Och det regnar, titta! Men vi är i trygghet här inne. Slutar det regna med en gång eller vad händer nu? Det regnade men sen, nej. Jag har fått lite granna kol till. Jag tänkte vi skulle gå dit bort och kolla i den där grottan och se om vi hittar mer kol här sen. Men jag får ta lite paus här så länge. Vi är snart tillbaka igen. Ja, hej hej. Nu är jag tillbaka igen efter att ha varit iväg en liten sväng. Och vi ska fortsätta med det vi håller på med en liten stund till. Det, vad hade jag på mig? Bra, för jag behöver kol och vi ska leta kol nu. Det var det, just det, det var det jag tänkte. Vi ska in i bergen här borta. Varför inte min gruva? Ja, det hade jag väl i och för sig kunnat också, men jag tror chansen är nog lite större att hitta kol här borta just nu. Vi har min yxa! Ska vi spränga lite? Oj, ett ägg. Jag spränger lite nu. Hej hej! Så där ja. Det blev ett litet hål där. Så där, nu ska vi leta kol. Vill få lägga på lite kol. Vi har jörn. Jörn har vi där, jörn. Aldrig fel med lite jörn. Hallå, vad är du då? Är du där bakom? Och jag tycker jag hör med skelett också. Den musen alltså. Ja, det är definitivt en archer här någonstans. Här har vi kol. Men vi har nog de där nötterna här inne också någonstans.
Det är precis det jag behöver. Där har vi dem. The idiots. Har vi någon sten? Ja, det har vi. Ta av den där. Har vi koll på dig? Skjut du på din kompis. Varför skjuter ni på varandra? Jag förstår inte detta. Jaha, vad gjorde jag nu för dumheter då? Nähä. Inte alls vad jag ville. Så. Jag är hemskt ledsen. Jaha. Det var visst ett hål där. Nu har jag byggt in det där. Ursäkta mig, men jag var tvungen. Här har vi massor med kol, precis det jag ville ha. Och järn och allting ju. Så nice. Massor med järn här. Nej, sluta nu. Är det en till sån här jävla röv här någonstans? Jag vill ha kolet, vill jag ha. Men hur mycket kol är det här egentligen? Där hade vi nog en dude där bak. Ja, han är där innanför. Ja. Ja, då har vi fått mycket alltså. Finns mer där då. Har vi någon douchebag här nere? Man kan se i alla fall. Det ska vi göra, så ska vi fylla på och sen är vi färdiga för idag. Sen ska jag vila en liten stund och sen ska jag streama. Ikväll när jag kommer hem ska jag börja redigera på den förhoppningsvis innan jag kommer en bra bit, hoppas jag. Jag är med igen också där. Där, då sticker vi. Då drar vi. Nu har vi nästan. Ja, vi har nästan 60. En hel stack nästan. Med. Jaha, hade jag kvar en här? Ja, där var en. Kom igen nu, skynda dig. Jag vill ut härifrån.
Jag hatar att vara inne. Det läskigt är ju. Ja, jag menar bara att det är läskigt. Det är inte roligt att vara där ju. Fast det gör ingenting om... Jag gör ju ingenting om du exploderar den här i vattnet. Nu ska vi sätta det här på. Nu ska vi dela ut detta ju. Har vi hittat lite i keol? Nu ska vi se, just det. Jag har ju 20 där i och för sig, men vi sätter det på lite... Lite bränning! Eller skulle vi haft det där... Skulle vi haft det kanske här... Där har vi järntackar ju. 13 stökna! 15 och så har vi... Vi behöver en chest och byxor behöver vi. Chest. Kan vi göra en chest kanske? Ja, det kunde vi. Så ja. Där ja. Gör allt sånt vi inte behöver. Just nu. Det kan vi ta istället. Köttet vill vi inte ha. Ägg. Ägg kan vi spara. Träta kan vi spara. Skifflar, pickaxe. Kan vi också spara. Så det är ja. Mycket bra. 7 stycken, 8 stycken. Bra. Nu kör vi dem. Så. Fick vi tillbaka det mesta. Men då får jag tacka för mig. Vi ska gå och sova också. Ska vi göra. Får jag tacka för mig. Får tacka för att ni har tittat. Ni får gärna tumma upp. Kommentera. Och så får ni förstås kommentera. Prenumerera förstås. Så ses vi nästa gång. Hej hej.